Välkomna tillbaka till andra heatet i semifinalen i årets kock 2016. Vi befinner oss i Helsingborg på Helsingborg Arena. Och det är jag, Anders Dahlbom Wettergren, tillsammans med Marie Skogström som ska guida er hela denna dagen. Vi har avverkat ett heat på förmiddagen. Nu är vi på gång med andra heatet. Tre stycken kockar som tävlar vid sidan om oss här. Idag har vi totalt 9 kockar som tävlar. Men 114 bidrag skickades in till årets kock i år. Vi hade en jury som består av Sveriges bästa kockar som plockade ut 40 stycken bidrag helt anonymt och digitalt. Och det nya för året med tävlingen är att de 40 kockarna som blev utplockade fick laga upp sin mat till en jury i Stockholm helt anonymt. Inga åskådare, ingen press, utan bara kockarna som lagade mat, en jury som satt i ett angränsande rum och smakade helt anonymt på denna maten. Och från de 40 kockarnas mat då valdes det ut 18 stycken kockar som gick vidare till 2 semifinaler. En semifinal här i Helsingborg och en nästa vecka i Karlstad. Maten kommer bedömas av 2 jurys. En metodjury, givetvis hur man sköter sin mise en place, hur man har förberett sig och hur man jobbar i köket. Sen har vi även en smakjury. Ja, smakjuryn är väldigt viktig. Man får väldigt höga poäng på smak och det vet alla tävlande att det är där man definitivt ska lägga tyngden. Kockarna tävlar med en valfri råvara i år, så vi ser ju både då, ja, fläskinslag, vi har kalv, fisksorter, vi har lite kyckling och härliga råvaror. Köken är utrustade likadant för alla 3, men de får då fylla på med vilken utrustning de vill själva då. Så det finns inga begränsningar i det. Så vi sätter inga som helst hinder för härlig teknisk matlagning idag. 33 år har tävlingen pågått. Teknikerna har verkligen utvecklats. Presentationerna har förfinats. Men som alltid, det är smaken som avgör. Definitivt. Och vi ser ju kök nummer 1 nu, tävlande nummer 4. Det är Fredrik Persson som är igång för fullt där, och vi ska alldeles strax gå över till Fredrik. Men det vi vill säga till alla som är i lokalen är att det händer väldigt mycket här idag, och vi har en massa duktiga och kunniga producenter och utställare som man kan ta del av. Det finns även då en del seminarier man kan gå och titta på. Och nu klockan 12.00 till 12.45 i lokal Gärda så kan man lyssna på Stefan Eriksson och Mattias Dernelid som pratar om exceptionell råvara. Så här samarbetar kockar och bönder för att utveckla svensk gastronomi. Jättetrevligt seminarium. Klockan 12.00 borta i lokal Gärda. 12.00 kommer även då Fredrik att presentera sin mat. Och om vi går bort där nu, Marie, så tittar vi lite på Fredrik och pratar om vad han håller på med. Fredrik kommer från Stadshuskällan i Stockholm. Han är 34 år gammal. Han har varit med i en semifinal tidigare i årets kock 2013. Så han vet hur det går till. Han vet vad som krävs. Fredrik tävlar med ljust och ljus med smak av höst och hav. Han ser väldigt lugn ut. Ja, det är väldigt lugnt i Fredriks kök med tanke på att han ska presentera sin mat om exakt 6 minuter. Nej. Kvart över, förlåt. 12.15, 12.30, 12.45. Där höll jag på att skrämma Fredrik och tittade fel på min... Dags att snabba fötter. Fredrik, du ligger efter en kvart. Sorry, det var inte meningen Fredrik alls. Ursäkta för detta. Tävlingsdeltagarna kommer att lägga 14 tallrikar. 12 går till juryn. En får vi provsmaka på. Ni som har förmånen för det. Och sen så en sätts upp vid bordet där borta där man kan titta på den. Ja, då får man se hur vackra tallrikarna och uppläggningen är. Vi har bilden som då de tävlande skickade in. Så vi jämför det med det som presenteras idag. Och det är viktigt då för de tävlande att de håller sig till den uppläggningen de presenterade i första läget. För att juryn som bedömer idag sitter och tittar på samma bilder. Och man får inte förändra för mycket. Man kan givetvis gå in lite smaker och balanser i maten. Men inte presentationen allt för mycket. Då ska vi sluta att skrämma semifinalisten här med tidsangivelse, utan låter Ulrika Brydling hålla på med det, så sköter vi runt omkring snacket. Det är alltså Fredrik Persson i kök nummer 1, tävlande nummer 4 idag. Vi har 9 semifinalister som ska presentera idag, och 15.30 kommer vi att tala om
vem som har vunnit idag. Spännande. Kockarna har ju även lite kommis här, hjälp i köket. Och de kommer från Rönnowska skolan här i Helsingborg. Kommisen i köket får ju egentligen göra allting som själva kocken ber om. Han får till och med lägga maten eller laga maten om det nu är så. I finalen i års kock så har man lite mer kontakt innan med sin elev och kan då samarbeta på ett annat sätt. I semifinalerna så träffar man eleven på morgonen och då blir det lite svårare att kunna förmedla själva matlagningstänket. Så det som då kommunerna hjälper till med mestadels här, det är ju lite handräckning och hålla ordning i köket. Väldigt intressant för eleverna att få med på tävling. Och mycket att lära. Absolut, absolut. Ska vi gå över till kök 5 och Daniel Myllen? Ja, Daniel Myllen har vi då i kök 5. Daniel, han har då till skillnad från många andra semifinalister varit på tävlingsscenen rätt mycket. Han var i final årets kock 2015. Han har varit i semifinal 5 gånger i årets kock. Finalist Sveriges köttkock 2009. Vinnare i Sveriges möteskock 2014 och vinnare av köksmästarna 2014 på kanal 5. En riktig tävlingsräv, man. Ja, så det känner ingen press, Daniel. Nej. Han har erfarenhet och vi är 100% säkra på att det kommer levereras trevlig och spännande mat från Daniel. Daniel tävlar med en skånsk unggris med höstens gröna. Det är en rätt som är baserad på en 25 kilo stor unggris från Karlsfälts gård. Hampshire heter rasen. Shire. Shire. Det är den där svarta och vita grisen. Ja. Fri från sjukdomar är garanterat för att man kan servera den lite lägre i innetemperatur, vilket är intressant för att alltid när man pratar om griskött så brukar man kanske köra lite för hårt för att man är rädd för det här. Men den här är väldigt fin i kvaliteten. Sen gör han en liten variation på olika sorters kål och jordaskock från ugglapsgrönt. Lite små svampar med intensiv smak från Hällestads svamp. Vad är det han friterar här? Bollar? Då har han små bollar och då får vi leta här våra friterade jordaskockar. Skulle det kunna vara? Nej. Det är sylta på gris. Sylta på gris, säger Daniel att detta är. Så att, den har vi inte ens... Lite spansk influerat nästan. Du vet de här runda som man käkar. Ja, som vi brukar säga, vad har du gömt den i receptet? Men den lär vi hitta sen. Den finns med. Jätteintressant och spännande och vi ser här på bilden väldigt mastig och fyllig uppläggning och trevligt. Gräv där det... du står i hans filosofi. Det är ja. Lite din rätt på en tallrik här sen. Gräv där du står. Superhärligt ut. Ja, det är Daniel Myllen alltså då i kök nummer 2, tävlande nummer 5. Presenteras 12.30. 12.30, ja jag säger, nu har jag slut säga när det presenteras för det blir ju jättekonstigt. Vi går då över till kök nummer 3, tävlande nummer 6, det är Jesper Bogren, Heaven 23 Göteborg, 32 år gammal. Även Jesper då har ju kört ett par race. En riktig tävlingsräv ja, här också. Sista chansen årets kock 2011, final årets kock 2013 när han kom trea, final årets kock 2014 när han kom trea, årets unga kock 2007 vann SM och VM 4 år med kocklandslaget, kom två i VM 2010 och guld OS 2012. Så Jesper har ju kört ett tungt race och kan det här och det ser vi givetvis också på Jespers matlagning att den är lugn och sansad och kontrollerad. Idag lagar han en svart kyckling med rosépeppar, morötter och rostat kycklingskinn. Stekt svart kycklingbröst med konfiterat lår, glaserade morötter, spritärtor, picklad steklök, späd grönkål, krudité på morot, morotskräm samt kycklingveloté smaksatt med rostat kycklingskinn. Mm. Spännande mat och mycket smaker och ingredienser. Och vi nämnde det tidigare på förmiddagen här, men det är ungefär mellan 10 och 15 delar ingredienser som ska läggas på tallriken och det är 14 tallrikar. Så vi kommer ju då se att uppläggen börjar cirka 10 minuter innan det ska vara färdigt. Kan upplevas lite konstigt, men det är bara för att man ska hinna få med allting. Man är ju själv på lägget, kanske lite hjälp av kom in. Vi ser redan nu då att Fredrik håller på att starta upp sin uppläggning och kök nummer 1. Det är då alltså Jesper som kör på där med sin härliga
kyckling. Och det är roligt att se att vi har lite udda, om vi får uttrycka oss lite felaktigt, lite enklare råvaror. Vi har fläskkött på tre ställen, vi har kyckling. Och det är ju normalt sett har varit så att i tävlingssammanhang har det alltid varit det som kallas ädelprodukter. Och det är skönt att vi ser det nu att det är lite blandade produkter som tävlas med. Härligt att se också att han använder svartkyckling. Som en långsam växande, säger man så, med en kyckling. Kan man säga, ja. Eller långsamt gående är hon ju inte. Hon kanske är snabb. Nej, den är inte stressad. Nej. Den är väldigt jämn i en bra kyckling som växer långsamt. Ja, det där är ju intressant. För nu för tiden så går det ju rätt fort från liten kyckling till slaktorn. Så det får vi prata lite mer med Jesper om sen då, om kycklingen när han är färdig och han kommer leverera då 12.45, va? Yes. Så detta är andra heatet, sen har vi heat 3 som kör igång lite senare. Ja, andra heatet är full gång, vi har 3 kockar i köken, vi har då alltså Fredrik och Daniel och Jesper. En applåd för de här 3 nu som alldeles strax då ska börja presentera maten. Bra jobbat. Kanske därför juryn då tyckte att det var lite märkligt att jag sa att de skulle vara på plats 12.00. De blev lite stressade när du sa det. Ja, eftersom det låg en kvart fel i min information där. Ja. Men det är värt att veta ändå att de här bidragen som de tävlar med idag är de bidragen som de skickade in från allra första början. De har blivit utplockade från 114 ner till 40. Och sen så har de fått laga upp sin rätt uppe i Stockholm inför en helt anonym, då helt anonymt inför en jury. Så 18 bidrag har plockats ut. Idag tävlar 9. Så de har ändå redan nu lagat upp sin rätt en gång inför en jury och ändå tävlat. Mm. Och det var ju samma förutsättningar. De har prepptid. En timme kallt, 2 timmar varmt. De har samma yta att jobba på. Det är 14 tallrikar varje gång. Så de har verkligen fått känna på detta en gång innan. Och det är den stora skillnaden i år jämfört med tidigare år att vi har den första uttagningen som gör att vi höjer nivån på de tävlande. Det är väldigt viktigt. En hel del av dem som startar idag har ju även tävlat förut. Och man får ju ändå en viss rutin när man tävlar. Just det här med att lägga i tid och att leverera i tid. Det är ju oerhört svårt att planera det med tanke på, som du sa, kanske 14, 15, 16 lägg. I vanliga fall är man 4 stycken som gör det på jobbet. Definitivt. Och de som har tävlat tidigare har ju erfarenhet av det och vet exakt vad det innebär när det börjar dra ihop sig. Att hålla tiden är väldigt viktigt. Missar man på det så får man ju straff. Då och kan, det är små marginaler i semifinalerna och man vill inte bli av med sina poäng. Så det är, vet alla tävlarna att det gäller att hålla sig inom den angivna tiden. Och de som inte har tävlat då, som vi kan se kanske i den här semifinalen, de har ju bra läromästare som har tävlat som vet hur man ska coacha och ge goda råd. Så det är ett väldigt starkt startfält här idag. Vi har ju nu både Daniel och Jesper tävlar i detta heatet. I sista heatet har vi ju Fredrik Andersson som kör landslag och har tävlat med det. Och sen har vi 2 killar från Lilla Ego där då Jimmy var i semifinal förra året och sen har vi även en liten joker, om vi nu får säga så. En 21-åring som är med och går ut allra sist i startfältet. Ja, Jonathan Kasche. 21 år, det är ungt att vara med på den här nivån. Han har levererat väldigt bra och det blir väldigt spännande att se hans matlagning. Men han har ju då läromästarna Tom Sjöstedt och Daniel Rems på Lilla Ego så att de kör väl hårt med honom där så att han har förstått den typen av matlagning. Så det blir jätteintressant att se den maten. Vi har ju massa saker som händer på tävlingen idag. Det är ju seminarier borta i Gärda, i den lokalen här borta någonstans. Vi har massa intervjuer och annat trevligt som vi håller på med under dagen. Förutom att vi pratar mat och presenterar då kockarna. Om cirka 10 minuter ska Daniel, säger jag nu, Fredrik. Ska Fredrik vara färdig med sin mat. Han har ungefär 10 minuter på sig. Innan vi då går bort till
Så kommer någon att hälsa på oss här. Ja, innan vi går till Fredrik så ska vi då få fram Margareta Hjelmqvist. Hallå. Hej och välkommen. Välkommen. Tackar. Välkommen. Vånga 77.1. Ja. Vi gissade på att det var någon fastighetsbeteckning. Det stämmer bra. Du ska ha en mick också. Just den, det. Annars så hör vi inte. Vånga 77.1 är en fastighetsbeteckning. Ja, då gissar jag rätt. Eller vi... Men du, vem är du och vad har du för typ av verksamhet? Ja, jag heter Margareta Hjelmqvist. Jag är en mångsysslare. Jag började inom lantbruket och jag har jobbat med lantbruk i hela mitt liv på olika sätt. Med matproduktion som bonde, med förädlare, med kafé och restaurang. Och jag jobbar mycket med skogen som verktyg så att vi plockar så mycket vi kan från skogen. Och här idag har vi valt björken som tema. Kan du berätta lite om den produkten för att hur man får saven ur björken och hur man kommer på den idén och förädla detta? Ja, alltså tappa björksav är ju en gammal kunskap och tradition. Det har man gjort inom den gröna sektorn och lantbruket i många hundra år. Mm. Idén att ta det in i verksamheten kom egentligen för när vi hade vår café och restaurang öppet på våren så tappade vi sav och serverade. Någon av våra gäster kommenterade att det gör de på Norma med. Och det visste vi ju. Så sa de precis innan de gick att de brygger även ett gott öl. Och den plockade jag bums. Så att tillsammans med den lokala bryggan så har vi tagit fram 4 öl. 2 lättöl, en ljus och en mörk. Och 2 starköl. Björköl, Vånga 77.1 och Bergaöl. Och hur vi gör? Många frågar, hur gör vi? Alltså jag är lite trädkramare. Jag kramar du saften? Jag kramar björken lite grann och så säger jag, nu vill jag ha lite av din... Ge mig din goda saft. Ja, precis. Men vi gör som man gör i Kanada med nu tappar jag det. Som ett rör eller? Ja, men med lönnen. Med lönnen, det var lönnen jag var ute efter. Vi bara sätter i en plugg, en slang ner och i en 20 liters bag-in-box. Under 2-3 veckor på våren tappar vi sav. Sen fryser vi in den. Och så gör vi drycker resten av året. Men man borrar bara ett hål rätt in i björken. Ja. Det spelar inte roll hur djupt och så. Ja, det vet jag inte. Men vi har en teori om att en 7-8 cm in med ett 10 mm borr. Lite snett uppåt på södersidan. Då, när solen värmer björken på våren så kommer saven lättare ut. Och så rinner det ner där då, och sen så sparar man så. Ner i en bag-in-box och så fryser vi det. Men sen då när man är färdig med det, då sätter man in en fin plugg där eller något för att... Det var rådet från de gamla gubbarna som tappas av. Men vi gör inte det för att det vallar över. Björken läker bättre om den själv får läka. Stoppar vi i en träplugg så ruttnar det. Mm. Och så blir det en större skada på björken. Hur mycket får man ut undrar jag? Jag är lite nyfiken på mängden alltid. En björk av minst 30 cm i diameter levererar mellan 8 och 15 liter per dygn. Sen har man då älsklingsbjörkarna som levererar 30 liter per dygn. Du har en 20 liter späng. Du tömmer den varje dygn? Morgon och kväll. Wow. Kramar den lite extra. Ja. Tack för idag, Semman. Och så kramar man det är alltid lika spännande på våren när man första tappningen. Då smakar den. Ungefär vet man om att man ska ta första tappningen? Alltså vi har en björk som vi provar på. Så att vi börjar den i mitten på februari månad. Och sen ser vi när det börjar rinna. Och när det är tillräckligt mycket sav som kommer, då arrangerar vi på 50 björkar kanske. Eller, beroende på. Hur uppfattas produkten av konsumenten? Den är ju lite udda. Alltså? Den är lite udda produkten. Ja. Hur uppfattas den av konsumenten? Alltså vi får väldigt mycket beröm för den. Mm. Och det är mineralerna i björksaven och sockerarterna som då sätter piff på bryggningsprocessen. Så gör vi 2 vin, ett dessertvin och en mjöd. Och av mjöden gör vi då vinäger. Och är man då ölproducent och vinägerproducent så måste man ha en björk- och maltvinäger med. Sen använder vi ju björksaven i restaurangen överhuvudtaget. Vi bakar och vi lagar mat på det. Så mycket fokus på skogen som möjligt. Ja, intressant. Är det här någon produkt som
Det är björkbräck. I Sörlingsbageriet så har vi då bergaknäcke och björkbräck. Det är våra största knäckeprodukter. Inte björkved, barkbröd. Barkbröd. Vi har valt bort barkbrödet, så vi tar saven istället. Du har några andra tips, om du som du pratade om att du älskar att gå ut i skogen och plocka. Ja. Något annat tips för en vanlig svensson som går ut liksom, i skog och mark? Alltså, samla lite björklöv, för det är mycket, mycket antioxidanter och björklöv. Och ha i matlagningen och göra te av. Så att, te? Ja, precis. Jag tycker det verkar superspännande, och vi måste ju komma bort till dig i nästa paus och smaka av de här sakerna lite grann. Och alla ni som är och besöker måste ju definitivt testa detta. Det är ju jättehäftigt att göra produkter på detta viset. Ja. Finns ni på nätet också, eller är det bara att besöka i Vanga? Nej, vi finns på nätet. Mm. Vanga77.1. Jag vet. Gå in där och beställ. Jättebra. Tack så hemskt mycket. Vi kommer bort och titta till det sen. Tack så mycket. Tack. Ja, nu börjar det dra ihop sig. Det är bara 4 minuter kvar innan då Fredrik ska vara färdig med sina 14 tallrikar. Vi går direkt över till Fredrik, tycker jag, så att titta vad han har fått fram. Alltså Fredrik Persson, stadshuskällan i Stockholm, 34 år. Har tävlat lite grann. Och där får jag en korrekt tid den här gången. 2:41 kvar innan Fredrik ska vara färdig. Ska inte skrämma honom fler gånger. Han har kommit ganska långt i sin läggning här. Jättetrevligt att se. Vi har bilden här. Ja, helstekt ljusgös med älvdalsrom och blomkål från Norrtälje samt svampar från Hällestad. Ja, det är spännande delar i då den här blåmusselvelotén. På två ställen ser jag recepten till veloté nu då. Mm. Det är en gammal klassiker som kommer tillbaks. Åkeräpplen, lite lipsticka. Här lägger Fredrik på en kroppkaka. Det är lite härligt att få in det här klassiska in i det moderna. Den kroppkakan har han ju fyllt med någonting, va? Det får vi... Björkrökta ljusslag. Det ska bli spännande att smaka. Som sagt, han kommer presentera 14 tallrikar. 12 går till juryn, en till foto och en till mig och Anders. Ni är inte avundsjuka, va? Jag tycker ni kan ge han en peppande applåd, eller hur? Det är inte långt kvar nu. Bättre kan ni. Kom igen. Det var Fredrik. Ja, han får avsluta här nu, och det är som vi sa tidigare då att allt som man då ska presentera till juryn måste vara färdiglagt innan man stoppar tiden. Och Fredrik ska då vara klar 12:15. Så han måste fylla på sås i skålarna som han har ställt fram sig där. Han måste ha garnerat färdigt. Innan han då säger till Ulrika att nu är jag färdig, och då stoppas tiden. Har han dragit över mer än 59 sekunder så kommer han få straff. Så det vill man inte ha. 12, 15 och 59 pip. Mm. Så det är mer eller mindre en minut kvar. Vi går bort till podiet och låter Fredrik jobba färdigt i lugn och ro. Det är nu det är lite kritiskt sista. Sista minuterna, drar man över mer än 59 sekunder så får man ju då straff, och det kan ju då i en sån här tajt semifinal drabba en lite hårt. Det vill man inte. Hittills har väl då vad vi tolkade som alla semifinalisterna hållit sig inom angiven tid. Det är bra, de kan det här. De har övat hemma. Man kan alltså inte stå och öva på 4 tallrikar hemma och sen åka till semifinalen och lägga 14 tallrikar. Det är otroligt stor skillnad. Så man måste öva på 14, vilket då brukar göra kollegor, vänner och bekanta väldigt glada, för de får äta otroligt mycket god mat veckorna innan semifinaler och finaler. Det kan vara knappa minuten kvar, eller? Ja, vi tog tiden ute där. Tiden ute, ja. Ja, och då hör vi det piper där, och då är han färdig. En applåd för Fredrik som klarar sig väldigt bra i tid idag. Då kommer maten här från Fredrik. Och lite härlig sås. Nu ska vi göra då vår lilla analys av det här och se vad vi kommer fram till. Och Fredrik ska komma hit alldeles strax. Jag får inte börja alltså. Ja, du får börja gräva om du vill. Gräva? Var inte blyg. Det här är såsen. Vi kollade ju upp det här med älvdalsrommen. Ja. Kom ju fram till att det var laxrom, va?
Älvdalsrom, ja, det är ju då från Älvdalen, norr om Mora lite grovt. Jag kan inte låta bli att hugga in på kroppkakan. Ja, kör du det. Jag håller på att läsa recept och försöker, försöker hitta detaljerna i Fredriks mat. Han dyker snart upp här, så kan vi fråga honom mer exakt. Men vi ska titta i receptet här då. Han har då kroppkakan en fylld med björkrökta gödslagen den fylld med. Så det måste vara en röksmak där. Här har vi då blå musselveloten som en liten härlig... Anders är glad i sås. Ja, det är mycket sås där. Men alltså, jag häller på så mycket jag kan där, sen så drar jag direkt ur den här. Jag delar en lök här, så ska vi se. Väldigt fräsch och fin blåmussel. Väldigt, känner man, mild, fin blåmusselsmak. Vasslekokt blomkål, silverlök. Det är många härliga delar i detta. Jag hugger in på en kroppkaka. Och här var svamp också, va? Vi hade Hällestad svamp. Det ser ut som en ostronskivling. Var är kocken? Så, här får du micken. Bra jobbat. Jättebra jobbat. Välkommen hit. Tack. Hur känns det? Jo, men det känns helt okej. Det är... Ja. Något du skulle gjort annorlunda om du fick göra om det? Nej, alltså det är samma som man har gjort nu 12 träningar. Så att, kan inte du berätta din version av det här? Ja, men alltså en god gös med lite höstiga tillbehör. Svamp, blomkål. Ja, det var väl... grundtanken. En hösträtt med vitfisk. Hur är din filosofi gällande lågtempereringen? Den diskuteras ju rätt ofta då, hur lågt man kan gå innan det blir för lågt. På fisken tycker du? Ja. Jag tycker att gös kan man ju inte köra alldeles för lågt, för att då blir en ganska rå känsla på den. Det är en fisk som med fördel körs upp till. Den här tog jag på 49. Och vad hade du för yttertemperatur då? Vad sa du? Vad hade du för yttertemperatur? På fisken? Ja, var det, körde du i ugnen eller körde du i... Ja, i ugnen, precis. Så det körde jag på 90 grader. Nej, för det är ju ibland så har man ju upplevt att det blir lite... Det upplever man absolut inte här. Den är ju perfekt och den faller sig i sina lamellerna. Jättetrevligt. Ja, kul. När du säger att en höst... hur känner du med råvarorna? Man diskuterade här om att det är svårt att få tag i, ja, det är höst nu när man ska tävla. Ja, men precis. Ja, men svamp, kol, det känns som det är rätt många som använder det. Det känns som att 2015 är kolets år. Ja, men det är nog kolets år, ja, faktiskt. Det är, så här. Men jag funderar lite på kroppkakan, för det är ändå en klassiker liksom. Hur kommer det sig att du liksom... Ja, men ett gott potatistillbehör med mandelpotatis som också är på hösten. Plus att kunna väva in slagbiten på gösen som jag varmröker. Då. Du rökte med björk. Ja, precis. Ja. Köper du dem eller är det någonting du går ut i skogen och flisar dem själv? Ja, den här har jag nog faktiskt köpt. Det är ingenting jag har flisat själv. Jag funderar på blåmusselveloten. Du använder inte... Använder du blåmusslan någonstans? Nej, den har jag kokat en buljong på. Du gör en buljong och sen silar av den och sen får exakt. Du... Det blir väldigt mild och fin smak på den. Vad är det för kräm vi har där under då? Det är en rostad blomkålskräm. Smaksatt med grillad citron. Det är det man måste ju tänka på. Juryn, när de smakar, de äter ju alla delarna var för sig. Kollar dem. Och sen så blandar man ihop det och känner helheten på olika ställen. Så man får inte glömma det, att det gömmer sig goda saker lite här och där. Nej, man måste få med lite utav allting nu. Väldigt bra. Ja, trevligt. Det är ju 9 kompetenta semifinalister här då. Verkligen. Så vi väntar med spänning till 15.30. Då får vi reda på vad som händer. Och till dess får du ta det lite lugnt. Absolut. Bra jobbat. Bra jobbat. Tack så mycket. En applåd till Clark. Det var alltså semifinalist nummer 4 då som tävlar i kök nummer 1. Fredrik Persson från Stadshuskällan i Stockholm. Ja, vad säger du, Marie? Trevligt. Trevligt.
det är alltid kul med lite nya inslag, men ändå med fräscha. Jag gillar det här med kroppkakan. Tycker det är kul när man liksom... Det blir bra balans, tycker jag, både fräscha i såsen, lätta i den kroppkakan, lite tyngre röksmaken, fyllningen. Det, lite rostade brända här då. Ja, Sen det salta med att ge upp det söta i lökarna och blomkålen av rommen där. Det var väl trevligt. Ja, en väldigt intressant rätt. Ska bli spännande att se hur den står sig mot alla andra. Ja, vi går vidare i programmet. Det är Daniel Müller vi väntar in här. Ja, kök nummer två då, tävlande nummer fem, har vi ju då Daniel Müller som har kämpat på. Han ska presentera om 8 minuter och man ser att han har redan börjat lägga lite lätta. Om vi tittar på Daniels bild då så vet vi ju att det är galet mycket prylar som ska på tallriken. Det är som en hel skog. Ja, han ska få på det kortfattat. Det är ju inte så farligt på min lista, men han ska få på grissaden och sen lite grissylta, råkost på kol, brynt jordärtskockskräm, minutpicklad jordärtskocka, friterad jordärtskocka, timjanstekt svamp, råa champignonskott, kokt minipurjolök. Och det är rätt många av de här olika sakerna som ska läggas på, så det är nog väldigt bra att han är ute i god tid. 22, det är 8 minuter. Knappa, jag tror vi har 7. Vi går över till, jag tycker vi går över till Daniel och tittar på. Han jobbar ju då på Ystad Saltsjöbad. 41 år gammal. Kan det här med tävling som vi läste upp innan, han har varit med mycket. Hans favorit, det är smör. Det är härligt. Det är, och filosofin gott, tycker jag är härlig. Gräv där du står, det kan man väl verkligen se på Daniels tallrik här. Det känns lite som att man är ute i skogen. Eller i åken. Ja, men det är lite grann som vi har känt här nu, att de semifinalisterna som vi har idag är väldigt medvetna om råvaran som finns idag då, och i den här säsongen. Det är inte massa konstigheter som inte hör hemma just nu. Så det är intressant att se hur man tolkar det, och att man både kan använda det till fläskkött och kyckling och fisk och vilt. Så det är bra. Här ser vi då Daniel lägger på massa härliga saker som vi nu då försöker tolka. Vi ser ju kål lägger på, champignon, lite annan svamp, krämen. Vi har en jordärtskockskräm i botten. Råa champignonskott ser vi där. Är det jordärtskocka som kommer på där med nytpicklad jordärtskocka? Kan du ha det? Det chansar vi på. Det finns ju alltså då en jury bestående av 12 personer som har ätit den här maten en gång och plockat ut då Daniel plus övriga 8 semifinalister här idag då, från 40 stycken tävlande. Så från 40 ner till 18, och hälften av de 18, de 9, de ser vi här idag. Och nästa tisdag, eller nu på tisdag, så i Karlstad så kommer 9 stycken tävla. Om direkt finalplats, den som vinner idag går till final direkt i Stockholm den 11 februari. Den som vinner i Karlstad går också vidare direkt. Övriga 16 som inte går vidare nu, de slås ihop i en hög. Och de 6 bästa resultatmässigt går också till final. Så att de som inte går vidare direkt idag, eller den som inte går vidare direkt idag, eller på tisdag i Karlstad, får vänta till den 24 november. Då får man reda på om man tillhör topp 6. Om vi bara kollar på tallrikarna här, tycker jag är lite intressant idag. Från det här vita, klassiska, en vanlig tallrik, det är väldigt många som använder typ handdröjade tallrikar, keramiska. Det är också lite det här med att man kommer tillbaka till det naturliga och får det här ursprungliga, råa utseendet.
Eller ja. Råa, men alltså man får det här jordnära. Precis, precis. Ja. Det är ju intressant att se det, att alla tänker till ett steg längre med presentationen och porslinet och apparerna. Och man går bort ifrån det som fanns lite grann på, ja, för 10 år sedan. Så att, det har gått långt tycker jag. Men man ska inte glömma bort, det är ju trots allt smaken som är det allra, allra viktigaste. Ja, det är många uppläggningar och många presentationer som är väldigt vackra och fina att se på. Men sen så sitter ju ändå juryn där uppe och vänder och vrider på vända litet blad och kombinerar det med allt annat på tallriken. Och det är helheten som räknas och det är väldigt intressant att höra resonemanget i juryrummet, hur man pratar om just balansen mellan syra och sötma, och man pratar mycket givetvis om fräschheten i såser och hur såsen kan lyfta eller sänka en hel rätt. Och när man ställer då en kanna med sås till juryn, så är det klart att då är tanken från den tävlande att man ska kunna ta mycket sås som jury, och gör man då det och såsen är bra så blir det ju väldigt positivt. Är det inte så bra med den mängden så slår det åt andra hållet. Det kan ju också vara ett sätt att man håller såsen varmare än vad den blir på en tallrik när man går fram till juryn. Definitivt, det är bra. Nu är det inte många minuter kvar. Jag tycker vi ger Daniel en peppande applåd. Så han... Det är många lägg, man ska inte glömma bort det. Nej, här kommer ungrissaden här, tangerad nu och torr och fin läggs på tallriken. Vi har cirka, ja, det är inte många minuter kvar nu. Strax två minuter. Så grisen på och... Sen är det friterad sylta, va? Hon har kvar i fritösen. Fritösen, där ja. Sen har vi sås. Jag tror vi lämnar Daniel och går bort till disken så länge. Ja, vi låter Daniel köra färdigt sin anrättning, den härliga skånska unggrisen med höstgrönsaker. Varje år när det skickas in till årets kock, då cirka 120 recept, så är det ju väldigt, väldigt duktiga matlagare som skickar in. Och det är väldigt svårt att ta sig så här långt bara till semifinalerna. Det är 18 stycken kvar av exakt 114 recept som skickades in. Sen ska det då vaskas fram 8 stycken finalister från de här två heaten. Det här är i Helsingborg och det vi har i Karlstad nästa vecka. Sen är det då helt nya förutsättningar för finalen. Det är 2 rätter som ska tillagas. Det är 14 tallrikar av varje. Och det är mycket längre tävlingstid. Det är 5,5 timme istället för 3. Så det är en stor skillnad. Det blir ett långt maraton. Det blir inte halvmaran. Och det är väldigt många av de här semifinalisterna som har försökt innan och varit med i final. Inte nått ända fram och väljer att tävla igen och kämpa. Och det är nästan hela året man lägger ner på att träna och planera och fundera på hur man ska ta sig vidare. Man ser ju det på dem också när de jobbar i köket. Det är ju verkligen lugnt, metodiskt. Man ser att de har en verklig rutin. Ja, alltså det är ju imponerande att se vad som hänt de senaste 5 åren vad det gäller tävlingskänslan. Att det är ju inte den här enorma stressen som var förr, utan det är ju de sista 3 minuterna som är lite kritiska. Men samtidigt så har man 59 sekunder till godo och det är många som anpassar sig efter det, precis att man ligger lite över för att kunna servera maten så varmt som möjligt. Så att, det som ni får uppleva här idag i Helsingborg, det är 9 fantastiskt duktiga matlagare som lagar väldigt, väldigt god mat. Och det är otroligt svårt att prestera den här typen av mat på 3 timmar till 14 personer. Så att, en stor eloge till hela gänget som tävlar. Nu levererar Daniel sin rätt. Jag tycker vi har en stor varm applåd. Bra jobbat, Daniel. Ja, Daniel. Ja, väldigt vackert. Var ni nu redan? Nu kommer Daniel då att tolka det som, eftersom han är framför köket nu, att slå på sås uppe hos juryn.
Och det får man alltså göra. Man får som tävlande gå upp nu som Daniel gör och hälla på sås eller presentera sås eller göra något annat sista moment kan man göra uppe på jurybordet. Alla är medvetna om det som tävlar så att det är lika för alla. Om man nu vill göra det eller inte. Det är lite olika val. Då får de en hel såskastrulle av Daniel. Så det vi har framför oss är lilla unggrisen som ligger där. Vi har den här syltan, inte sant? Ja, friterad sylta. Friterad sylta. Och sen så är det olika sorters kål och jordärtskakor från ugglapsgrönt. Mm, och jag hugger in på små såsen. Små svampar lite. Med intensiv smak. Ja, nej. Ta en all sås. Mm. Vad god. Jag tror det skulle vara som en soppa. Hallå, bra jobbat, Daniel. Ja, du står i mitten. Du får ställa ner den här. Ja, ta det lugnt så. Nu kan du slappna av. Nu kan du inte påverka mer, det vet du va? Ska du ta den här? Det är bara jag. Du kan få smaka på den. Berätta om ni. Så. Här. Den ska du hålla själv nära munnen. Det är väl lite grann som Marie påpekade innan. Grev du det stå. Lite grann. Många av de här leverantörerna som finns med på tallriken finns här idag också. Sökt några nylagat. Det är alltid svårt att liksom laga 14 tallrikar. Man vill gärna ha nytränsat kött och man vill ha nylagat. Men man får göra så gott man kan. Är du nöjd med dagen? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Syltan blev så jag ville. Berätta hur du tänker med syltan och hur du har gjort den. Jag har ju alltid gillat det. Det är egentligen bara det godaste jag vet på en gris. Det är ju kul att skiten av den liksom. Men jag tänkte att jag får göra något som är gott. Och friterat är gott ju. Nej, men det har jag gjort det här innan. Så, men jag har lite så syltad citron, lite skånsk senap i. Och sen så känner jag att jag vågar inte överdriva smakerna när det gäller kryddpeppar och lagerblad. Vissa är känsliga mot det. Och sen försöker jag få lite svampkänsla här med jordaskocka som är det här, rostad jordaskocka med mycket svamp och umami smak liksom. Sen grisen steker ju bara till 60-61 grader liksom. Så att... Väldigt bra kött. Ja, det är fantastiskt bra kött. Det finns ju en Erik Bengtsson är ju här då liksom. Ni behöver ingen köttkniv till detta liksom. Det är... Wow. Mm. Så att det är mycket smak i den då. Jag försökte förstärka smaken genom att deglacera in lite grisfond i köttet också. Det är inte ofta man gör det nu för det liksom. Berätta hur du gjorde det kort liksom. Bara stekte mycket smör och öste in i ugnen upp till 60-61 grader. Lät den vila och sen så innan jag körde ut den så bara på med lite ny grisfond och lite smör och liksom glasera in det i grisen. Det är ju rätt mild gris annars så att man behöver liksom. Ja, väldigt mjäll och fin. Och ja. Sen är en rostad jordaskocks på i botten med mycket brynt smör i. Sen när det gäller den här syran så jobbar jag lite grann med. Ni måste ta lökblommorna här. Det är från pålöken som ligger där i botten. Mm. Och så är det då, ja, och så är det liksom... Det är också lite skånskt tycker jag. 1-2-3 lag. Så här. Jag vill gärna ha med det också. Så att, jag är den enda skåningen. Den enda riktiga skåningen förutom vissa smygskåningar. Vem då? Jesper där borta. Men han är ju från Ängelholm. Så att, jag håller på honom också. Så att, nej, men jag är nöjd. Men om du... Vi pratade lite grann om det här med att man nu för tiden, om man tittar på tävlingsgänget här, 9 kockar, så känner man att råvaran är lite i säsong. Mm. Betydligt mer nu än vad det var för 5 år sedan då man tog vad som helst på Fransklön. Jag var ju med 2001, så att det har hänt jäkligt mycket sen dess. Till min fördel tycker jag, för jag tycker om att laga mat som är i säsong. Vi har ju en gammal mentor som heter Thomas Dreying som har alltid varit fantastisk. Liksom, och det, visst, när man var ung så tyckte man att nej, vad är det för jävla balks. Liksom. Men nu han är kung. Alltså. Han hade rätt. Ja, han hade rätt och det ser vi då. Va? Det sa jag redan då. Han är fantastiskt att man går ut och plockar upp en härlig beta eller en rotseri och lagar den och det blir fantastiskt gott. Ja, även det där med att stycka dina djur. Så tyvärr så bygger man krogar då, som är ganska små, ganska kompakta kök. Så du har inte möjligheten idag. Men vi får ju ta hjälp när det gäller sånt. Ja, det är en intressant filosofi och du har valt fantastiska råvaror och få till det på ett väldigt bra sätt. Så ja, jag har gjort mitt bästa nu i alla fall. Så får vi se hur långt det räcker. Det är viktigt att du känner dig nöjd. Vi är väldigt nöjda med det. Och ja, vi avvaktar. Lycka till. Tack så mycket. Tack så länge. Ja, har vi Daniel Myllen alltså som tävlar i kök nummer 2. Som tävlande nummer 5. Presenterade en fantastiskt trevlig han tar med ungetis. Disken och gick. Han har lärt sig. Väl uppfostrad. Han är skåning, han. Ja.
Klappar du på kan mig? Kan man lita på. Klappa på dig, jag är ju Halmstadbo. Ja, så är det, så är det. Vad härligt att lyssna på filosofin och smaka på maten och trevligt, trevligt. Vi har ju då i kök nummer 3, tävlande nummer 60, Jesper Bogren som ska lämna in sin mat om 10 minuter cirka. Jesper, han är också i full gång med att lägga. Ja, jag tycker vi smyger över där och kollar till lite hans härliga svartkyckling där. Den kommer bli väldigt spännande att prata om. Den är prata ju nyfiken om. På. Ja. Jesper är ju sista kocken ut i heat 2. Sen blir det en liten paus. Ja, vi ska ju prata lite med... Det kommer lite seminarier. Sen ska vi prata med lite nötköttsproducenter. Eva och Håkan Bengtsson ska vi prata med. Och sen ska vi prata med Thomas Sjögren i LRFs mont här borta lite grann om hans tankar idag. Så det blir lite saker innan vi tar break, men absolut innan det så är det ju då Jesper som ska presentera. Jesper 32 år men har rutin nästan som en 50-åring på tävlingssammanhang, skulle man säga. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det. Men han är som en 25-åring i sin kropp, 32 år i ålder och som en 50-åring i tävlingssammanhang. Nu tycker jag att Marie går utanför manus fullständigt här, men det får vi väl tala om sen då i pausen. Jag vet inte riktigt hur du känner till Jespers kropp, men... Nej, det var han som sa när jag stod här, jag hörde honom. Okay. Det här är intressant, det tycker jag. Svartkyckling med rosépeppar, morötter och rostat kycklingskinn. Mm. Vi vet ju, vi har ju smakat mat som Jesper har gjort tidigare i tävlingssammanhang och den är ju alltid väldigt stabil och clean i smaken då, så att jag tror då, fast man upplever då att det är svartkycklingen här, sen är det konfiterat lår, det är veloté med kycklingskinn, morotskräm, glaserade morötter, picklad steklök, svart trumpetsvamp, spritärt och kycklingskinn crust och en krudité på morot. Fast man läser att det är så många saker så tror jag ändå vi kommer hitta en linje. Om man tittar på det så ser man att det är en... Han knyter ihop säcken. Ja, och det är det som är spännande med... Det här är också härligt att se, tycker jag. Alltså vad som har hänt de sista åren bara med olika färgade morötter. Mm. Lila, vita, röda, orangea, gula. Men det var lite grann som Daniel sa också, att mycket av det som de råvarorna som används här idag som man tävlar med, de finns ju här inne i lokalen idag. Så man ska definitivt gå runt och titta bland producenterna och de olika odlarna här, för att det finns otroligt trevliga produkter att ta del av. Och det är ju det man vill jobba med, det som är i säsong och det som är närodlat. Det är fantastiskt viktigt. Och det är roligt att vi i tävlingssammanhang kan se att det är en trend att det kommer tillbaks nu, att nu är det det som gäller. Man stoppat in saker som... Ja, man skulle ju varit lite förvånad om man såg sparris kanske i tävlingen. Eller något liknande. Ja, Jesper kör på för fullt. Han... Knappa 6 minuter till leverans. Han har Rickard Nilsson, årets kock då, 91 som förebild. Rickard, han har gjort många turer i tävlingar också, jätteduktig kock. Han jobbar ju nu med, här i Helsingborg tillsammans med ett härligt gäng som drar, vad ska jag säga, för Helsingborg framåt vad det gäller mat. Mattänket, och det kommer hända väldigt mycket grejer, och ni kommer få en liten presentation av Food Evolution med Rickard Nilsson, Christer Paulsson och Stefan Hyttfors klockan 13.00. Den ska ni definitivt gå och titta på, tycker vi. Spännande, spännande projekt för hela regionen här i Skåne. Lite intressant tycker jag är Jespers filosofi. Busig och lekfull med höga enkla smaker. Ta traditionella rätter och twista till. Får inte vara komplicerat. Det är väl ändå liksom en härlig presentation också av hans rätt. Ja, jag tycker det är positivt att se det, att de som är på tävlingsnivå lagar mer eller mindre sån mat som de serverar på sin restaurang. Så var det inte förr, utan då var tävlingsmat en sak och restaurangmat en annan. Men nu är det mer eller mindre samma sak. Och det ser man ju på Jespers mat här också, att den känns helt klart greppbar och... balanserad. Som sagt, det är 14 rätter som ska presenteras här. 12 går till juryn, en går till foto. Och den sista får vi. Ja, jag är lite spänd på, vi kollar upp det här. Det är ganska tufft det här, att man lägger alla
momenten själv. I vanliga fall är man kanske ett gäng som lägger fram i luckan. Idag ska man få fram allting själv på kortare tid än man kanske lägger på jobbet. Ja, nej, det blir ju, alltså, normalt sett skulle det vara minst tre eller fyra som lägger på så här för att det ska vara varmt och trevligt för gästen. Men tyvärr är det ju så. Tävling är tävling och då är det de här förutsättningarna. Kycklingskinskrusten är intressant där, att han tar ju lite av det kycklingskinnet i såsen för att få den i velouténa för att få den smaken av kycklingskinnet. Det är otroligt mycket smak i skinnet ju. Mm. Och sen så tar han ju då lite och steker då med panko då. Den är väldigt spännande att få smaka på. Ja, så saltar han upp det där lite morotsblastig olja. Ja, det känns, om man läser i receptet, att det blir spännande smaker och härliga kombinationer att få uppleva. Ser vi här också då att om man tittar till höger på Jespers arbetsbänk så står såskannorna. Och han är alltså redo för att även då, som alla andra då, jobbar idag, att man serverar såsen varm apar. Och juryn får varsin liten kanna så de kan hälla på hur mycket sås de vill. Och smaka extra på den, för att det är väldigt mycket smak och väldigt mycket i hela upplägget och rätten som sitter i såsen. Han är inne på sitt sista läget här nu. Kan inte publiken ge honom en varm peppande applåd här? Ja, eftersom han är uppväxt i Ängelholm så är han ju nästan härifrån. Mm. Eller som Daniel sa, han är den enda riktiga. Daniel är den enda riktiga skåningen. Så jag säger det. Vi drar oss tillbaka till vårt lilla podie och låter Jesper avsluta där. Det är drygt 2 minuter kvar innan han ska vara färdig. Det är alltså en svart kyckling. Det är alltså en sort kyckling som växer långsamt. Vilket gör att den blir extra härlig. Mör och fin. Och den ska vi få smaka på. Och den tillagar Jesper tillsammans med lite rosépeppar. Och sen ser ni då på tallriken är väldigt mycket rotsaker. Och det är lite crust. Och det är lite blandade härliga saker som kommer då, vad jag kan tolka nu, blir en väldigt, väldigt trevlig helhet. Jesper är alltså sista som levererar här nu i andra heatet innan vi gör oss redo för tredje heatet. Han är alltså kock 6 av 9 som kommer presentera mat här idag. Ja, efter Jespers presentationer har vi lite intervjuer. Vi ska prata lite nötkött. Vi ska prata med Thomas Sjögren om hans tolkning av dagen. Det är spännande. Han står här borta i LRFs monter. Han vann årets kock förra året. Han är ju fortfarande då regerande mästare. Eller förra året, han var ju år. Det är det. Vi ligger ju året före. Ja, vi ligger ett steg före det. Vi pratar 2016. Finalen går i Stockholm den 11 februari 2016. Så det är en härifrån idag som kommer vara direkt i final. Får man reda på att man går till final så får man släppa alla sina tankar kring det man har gjort här. För det kommer bli något helt nytt i finalen. Man får 2 helt nya uppgifter, nya råvaror att arbeta med. Och i finalen så består juryn av 30 personer istället för 11 som vi har idag. Och nästa vecka befinner vi oss i Karlstad, 17 november. Då kommer vi hitta nästa finalist som kommer delta i Stockholm. Ja, det är 9 semifinalister i Karlstad som ska kämpa på samma sätt som här idag. Sen om ytterligare 6 som plockas ut, de går vidare på poäng ifrån semifinalerna. Så fast man inte går vidare idag så har man stor chans att gå vidare om man har bra poäng. Då är Jesper färdig, tallrikarna väs ut. En applåd för Jesper. Då har vi Jespers härliga rätt här då, svart kycklingen. Med rosépeppar, morötter i olika variationer och rostat kycklingskinn. Ja, det är en fräsch anrättning. Som vi nämnde innan då om portionsstorleken så kan man uppleva som besökare att det kanske är lite huvudingrediens.
Det är oftast då ett val som den tävlande gör, eftersom man vet att de äter väldigt mycket under hela dagen. Så vill man inte i uppläggen få juryn att uppleva att det är stort och klumpigt och tungt. Så därför väljer man en lite mindre bit. Tjena Jesper! Hej! Fantastiskt, vad har jobbat! Ja, men det är för kameran, vet du vad? Hur känns det? Det känns bra. Jag var ju inte med förra året, så jag fick ju ett litet sabbatsår där. Så det känns lite ringrostig som, men nej, men det känns bra tycker jag. Ja, det har sett jättebra ut. Berätta lite om hur du tänkte när du skapade den här härligheten. Jag gillar ju att jobba med kyckling. Jag har faktiskt tävlat en gång innan med kyckling. Mm. Det som är så härligt är ju att man kan återanvända allting. Liksom, skrov, skinn, lägg, brösten, alltihopa. Liksom. Att man tar någonting i svinn. Och det är lite där min kärlek ligger till moret också. Att det är, man kan använda det på så många sätt och det finns så många olika varianter. Liksom, och få ett fantastiskt spel i det. Liksom. Väldigt gott. Berätta om svartkycklingen. Långsamt frigående kyckling i 84 dagar. Den blir en fantastisk kvalitet på den och framförallt jämn liksom. Det är underbar liksom. Men det är lårs, är det... Sen är det lårköttet där som är kokt i lite ankfett. Wow. Som man liksom får med, vad säger du? Bara i lite ankfett. Bara lite, ja. Bara precis hur det täckte. Och såsen. Såsen, ja, ganska enkel kycklingvelouté med, som vi mixar upp med hårt rostat kycklingskinn sen. Lite sherryvinäger, bara bryna lite vingar och lite skinn, lök, vitlök, timjan. Och så gå i med vinäger, koka ner fond, grädde. Och så sen bara sila och så mixa med rostat kycklingskinn. Mm. Just den där, få med crustet och kycklingen och såsen och morötterna, det är riktigt gott liksom. Mm. Och sen gjorde du en crust där på skinnet och lite panko. Ja, precis. Lite morotsblast liksom, även där. Liksom, återanvända alltihopa. Liksom, så det... mm. Men känner du också, så det vi pratade om innan, vet om du hörde när vi pratade med Daniel, att trenden är positiv nu, att det går mot att man använder det som är i säsong då? Ja, precis. För det känns, du skulle väl känna förmodligen då rätt onaturligt att jobba med något som är bra i mars? Eller? Ja, men precis. Det finns ju inte. Nej. Hade man bara vetat att vädret skulle vara som det var det här året, så hade man ju kunnat välja andra saker. När de plockar rädisor och allting nere i Uglapp nu som är helt fantastiska. Annars är man ju van vid rotfrukter och svamp. Precis, precis. Ja, det är ju så. Säsongen styr det lite grann. Och det är roligt att se att man ändå kan laga väldigt fräsch och häftig mat med de normalt sett ansedda då, lite tyngre råvarorna. Då, ja, det blir fräschet i det. Hur kändes dagen? Vad du har gjort innan du... Kändes lugn och sansat tycker jag. Ja, väldigt kul att vara här faktiskt. Att jag gick till Helsingborg, jag hoppades lite extra på det. Det är kul. Nästan hemmaplan. Men nej, det känns bra. Jag är nöjd med vad jag har lagt och tycker jag fick väldigt bra finish på alltihopa. Och allt smakar väldigt gott, så jag är supernöjd. Ja, det är roligt. Det kändes fantastiskt gott allting. Fräscht, välbalanserat. Det är ett tufft startfält. Det är... Ja, verkligen. Spännande att se vad vi landar i klockan 3:30. Stort tack Jesper. Super. Tack så jättemycket. Håll tummarna. Tack. Ja. Tack. Applåd Jesper. Väldigt spännande rätt med kyckling. Och vi nämnde det lite tidigare att det är härligt att se att det jobbas med både kyckling och fläskkött idag. Och lite andra udda ingredienser, det är väldigt och framförallt spännande. Att det kommer fram kycklingraser eller raser av tupp och hönor, kycklingraser som är långsamt gående och man inte har den här stressen som hela tiden har varit under i den stora industrin. Det gillar vi. Yep. Men vi har också seminarium som pågår här lite till och från under dagen och vi har ett som kommer börja nu klockan 1 som håller på till 13:45. Ja, och det här får ni inte missa. Det är borta i lokal Gärda, man går bortåt där. Och det är presentation av Food Evolution och en matresa i framtiden. Mm. Och det är Rickard Nilsson, Christer Paulsson och Stefan Hyttfoss som håller i det. Så passa på att stäcka bort på ett seminarium. Mm. Det börjar alltså 13:00 och vi tar paus härifrån så det är perfekt timing att gå bort och lyssna på det. Det är spännande
prat kring vad som händer med Helsingborg, regionen, Skåne, mat och massa saker inför framtiden. 13.00 lokal Gärd alltså. Jättespännande. Ja, ska vi prata lite kött? Vi är lite tidiga. Du, Eva och Håkan, de är här. De är här redan, det var ju perfekt. Eva och Håkan är från Kullen limousin, eller bara Håkan. Eva kommer. Härligt. Välkomna. Välkommen fram. Nu ska du få hej. En... Hej och välkommen. Hej. Så, får du den? Får du den? Håll den nära munnen så är alla perfekt vad ni säger. Wow, här kommer det kött. Spännande. Tack. Ni kan bara börja rent generellt berätta om er verksamhet. Ja, vi håller ju på med limousinkött heter det, och det är nötkött från köttrasen limousin. Mm. Och vi har hållit på i den här presidentringen och det här konceptet i drygt 15 år. Och vi jobbar enbart med kött från de här djuren. Och det sprang sig väl ur från början att vi hade avelsdjur och startade med det. Och vi märkte när vi provade att äta det här köttet första gången att vi tyckte det var ju något annat än det vi hade smakat tidigare. Och därför började vi jobba med det här och få in det i ett smalare koncept än vad som fanns från början med dåtidens gourmetprodukter och gourmetkött som fanns då. Utan vi, och då kunde du på den tiden, så på 15-20 år sedan, då kunde det ju finnas i de här koncepten djur från korsningar med mjölkraser och andra köttraser och sånt, men vi vill liksom smala upp vår produkt i ett ännu smalare koncept så våra kunder kunde få veta att de fick kött från samma djur och samma köttkvalitet hela tiden. Och hur har responsen varit? Den måste varit fantastisk ju. Ja, vi har ju vuxit med det sakta men säkert under de här åren som vi har jobbat med det. Vi liksom gick inte ut något stenhårt, utan vi kände ju liksom av marknaden. Och efterhand som åren går och då har liksom medvetenheten bland både konsumenter som går till dagligvaruhandeln och även hotell och restaurang har liksom ökat, för så man vet vad man vill ha idag. Och i och med att det här det är ju en ganska naturlig produktion med de här köttdjuren. De föds på våren ofta, de här kalvarna, kor och kalv går ute i hagar och betar och idkar naturvård. Och så får i sig mycket smaker och allt vad det är med gräs och örter de sätter i sig. Mm. Hur många djur har ni? Vi har idag tillsammans, Eva och jag tillsammans med min bror, 40 kor. Så att där är väl totalt 80-100 djur när det är som mest. Men är det en familj? Har ni haft det i familjen innan? Eller hur kommer det sig att ni hamnade på just nötdjur? Det var min far och mina föräldrar. Jag är uppvuxen på gården. Och att de försökte få in mig på några andra banor och skulle hålla på med lantbruk. Men jag insåg snabbt att det var ju det här man skulle hålla på med. Det är ju, alla ska ju äta och då kunna producera en sån här fantastisk produkt. Det känns ju väldigt inspirerande att ta tag i det och fortsätta med nötproduktionen. Som då är då både att man får fram produkten och att man kan ha djur på betesmarker och sköta vårt öppna landskap som vi månar om i Sverige, kunder och konsumenter och stat och regering och allt vad det är. Jag ser att du är med lite olika detaljer här. Ja. Har ni... Det har ju blivit en trend som är positiv att man köper lite udda detaljer då mot vad man gjorde för 20 år sedan kanske då. För då var det mycket filé och biff tänkt så. Ni styckar ut och säljer på det här viset då? Ja, precis. Det var exakt som du berättade. Liksom när vi började liksom, då var det ju liksom ryggbiff och entrecote och filé. Och i och för sig, det vet ju alla idag också vad de ska göra med, men vi jobbar ju jättemycket med, och tack vare er kockar som jobbar i ute i tv och media idag, så kan vi plocka fram de här bitarna som förr bara försvann i grytbitkött och färskött och förhöja ekonomin i vår kalkyl och i våra kunders kalkyl också, va? Och sen så till er kunder alltså, och få ut
produkter med mycket smak och ja, en alternativ produkt som liksom kanske kostar hälften av vad den här ryggbiffen kostar, och de får en produkt som de uppskattar fantastiskt mycket. Mm. Nu, har ni haft limousin alltid i besättningen? Alltid limousin. Hur kommer det sig att ni valde limousin? Ja, det var nog... dels tyckte vi att de var väldigt vackra. Och sen lätta kallningar, hög foderomvandlingsförmåga, naturliga, rörliga, ja, inget konstigt. Har de mer naturligt fett insprängt i köttet, om man tänker sig, om man jämför med någon annan, som simmentaller eller... Det ligger väl ungefär samtidigt, för det vet ni lika, det är liksom ingen korrelation i fettbedömningen man nu får ett djur, om det är väldigt mycket putsfett, va? Mm. I förhållande till den marmoreringen, där är ju liksom ingen korrelation däremellan, utan den måste ju visuellt bedömas, den här marmoreringen på en djur till djur. Det kan vara ett djur som har jättemycket fett och mycket putsfett, men som har, där kan man djur som har jättemycket marmorering och djur i samma fettklass som inte har någon marmorering. Så, men det vi jobbar med, som vi lyfter fram på limousin, det är ju de förhållandevis stora styckningsdetaljerna, det goda slaktutbytet, det stora styckningsutbytet som sen våra kunder kan ta del av, tillsammans med fiberstrukturen i det här köttet som gör att det upplevs som väldigt mört. Och det är inte bara fiberstrukturen, utan det är även bindväv och sånt i det här köttet som gör att det funkar liksom att göra en väldigt god stek eller en grillbit här på flanksteken till exempel som vi har här. Mm. Hur ser det ut för konsument om man nu, det är många som sitter hemma och tittar nu på detta och mycket folk här. Om man vill få tag i detta och testa det fantastiska köttet, hur bär man sig åt? Man kan ju ta kontakt med oss och få att vi har en hemsida och där vi har våra adresser, då kan vi rekommendera och fråga. Vi får mycket mejl. Vi har många försäljningsställen här i Skåne, några i södra Halland och uppe i Småland också. Men att vi får mejl in att de har kanske varit på semester här i Skåne och kommit i kontakt med vårt kött. Så mejlar vi dem oss ofta eller ringer och frågar, nu bor jag där och där, var finns närmaste butik eller avsättning för var de kan köpa det här köttet någonstans. Har du någon hemsidaadress som man... Limousinkott.se. Enkelt och bra. Ja. Jag funderar lite på, har ni något som är unikt för er som ni har för att ert kött ska vara extra bra? Speciellt för djuren gå ut, alla djur måste ju gå ute på viss lösdrift och sådär, men har ni liksom bördigare jordar, bättre foder eller vad gör er till de bästa? Det är ju det att de ska ju få äta så mycket grönt de bara vill, och det har vi ju året runt fri tilldelning till. De får äta exakt eller hur mycket grönt de vill, och sen så på de djuren som ska växa och bli kommande avelsdjur eller så gå till slakt, så stöttar vi till med lite hemmaproducerat spannmål och så köper vi lite rapsfrökaka. Rapsfrökaka? Ja, det är från rapsoljetillverkningen, så när man pressar ut rapsoljan så blir det ju en bit kvar av fröet och lite skal och grejer, och det är ganska proteinrikt. Det är lördagsgodis. Så tar man tillbaka det till en blandning till djuren. Mm. Intressant. Verkligen. Och vi tycker det fungerar väldigt bra, och samtidigt att vi kan styra blandningen med analyserna på vårt grovfoder, vad det innehåller, och tillsätta exakt vad som behövs för om de behöver extra protein eller inte behöver något protein, eller det är mycket klöver i gräset just det året, så behöver vi inte det. Mm. Och ni finns här på tävlingen idag, ställer ut, och man kan titta på köttet där borta. Ja. Hemsidan kan man gå in på och få tag i kött eller få göra förfrågningar. Jag har en liten fråga innan vi släpper dem. Jag vill veta vilken favoritdetalj ni har på oxen. Vad säger du? Bogen tycker jag, och entrecôte. Vad brukar du göra med bogen? Rostbiff. Rostbiff? Mm. Lågtempererad rostbiff. Blir fantastiskt gott. Då får vi köpa med oss lite bog därifrån och ta hem och testa. Fantastiskt. Ja, spännande. Mm. Jättetrevligt, fantastisk produkt. Spännande. Tack för att ni kom hit. Supertack. Vi går vidare i programmet, och nu ska vi då över till
till LRFs montrar här borta, Thomas Sjögren och Helena Rimfors ska vi prata med. Där är de. Det är, Helena är fruktodlare. Och nu ska vi snacka frukt. Ja, nu, Thomas kan jonglera med två frukter. Nej, fantastiskt. Där får du en och där får du en, Helena. Hej. Trevligt. Hälsa med. Thomas, årets kock i år, ja. 2015. Ja, han är fortfarande årets kock. Det är inte så länge till. En liten stund till. Ja, han... Liten stund, det är tre månader kvar. Ja. Fram till 11 februari är han årets kock. Ja. Berätt, vad gör ni? Vi står här och pratar lite grann. Jag håller på att laga lite mat på produkter som, eller råvaror som finns här i Skåne, och prata med producenterna och vad de önskar från oss kockar och vad vi önskar från dem, och pratar, ja, bollar idéer fram och tillbaks. Och nu har vi äpple som vi pratar lite grann om. Ja, vad gör jag? Jag odlar äpple och har den fantastiska äran att få komma utanför grindarna nu efter man har skördat 420 ton äpplen. Och få träffa Thomas som lagar fantastisk mat med mina fina äpplen. Jättefina äpplen som jag inte jobbat så mycket med innan. Frida. Superhärlig syra. Syran är fantastisk. Ja, verkligen. Och den hänger kvar så här, som du säger också. Den hänger kvar i munnen väldigt länge och liksom finns kvar. Som passar sig väldigt bra i matlagning också. Att man använder äpplet kanske mer som en krydda än att man fyller ut det som en potatis. Utan man jobbar in syran i det här fallet då med kål och lök och gris. Men det är något man kan få smaka här sen? Som, ja, besöker. Precis. Vi kommer köra om ungefär en halvtimme, så kommer vi köra här och bjuda på lite. Då kommer vi ha snacket, bjuda på lite mat, skoja lite. Så ni som är här besöker om 30 minuter cirka kan ni i LRFs monte här då smaka lite mat. Jag vill lite mer här. Var, ja, jag inte, var sina äpplen, var du befinner dig för någonstans? Källagårdens frukt i Brösarp på Österlen. Där kommer ju många fruktodlare från. Vad har du mer förutom Frida? Jag har odlat väl 7 olika sorter. Huvudsorten är ju Frida, Aroma, Ingrid Marie, Discovery är ju först ut. Lite Lovisa har vi, som också är en ny sort, precis som Frida. Frida är ju en ny svensk sort. Senast vi fick en ny svensk sort på marknaden var på 80-talet, och det var Aroma. Hur många äpplen plockade ni förra året då? Vad var jag? 420 ton, säg om snitt. 3 500 000 äpplen, något sånt ungefär. Allting plockas för hand. One by one, piece by piece. Piece by piece, ja. Hur skyddar du dina äpplen från små fåglar som hungrar och annat? Nej, det är väldigt svårt. Någon som sa, ja, men du får sätta tonårsgrabben på moppo och köra fram och tillbaka i radorna, men det går ju inte. Nej, där blir ju alltid ett visst svinn när fåglar sitter och... Men är det så att om de håller på och käkar på ett äpple så tar de det äpplet? De håller inte på att förstöra massa äpple, eller? Nej, men de ska ju givetvis ha en liten tugga utav varje. Okej. Okay. Jobbiga bästa. Men du pratade om hagel också, eller vad finns det andra hot liksom för äpplena? Frosten på våren under blomning är ju väldigt nervpirrande för en fruktodlare. Det kan ju förstöra, går det under nollan för lång tid på, så kan ju hela årsinkomsten frysa bort. Mm. Hur gör du med pollineringen? Är det, klarar det sig med det som finns, eller måste du tillsätta små samhällen av humlor och bin? Vi tillsätter några få bikupor, men har pågått en studie från SLU, har varit och inventerat just pollinatörer i vår odling i år, och där var fantastiskt många olika sorter och arter, och vi jobbar ju mycket med att stärka de vilda pollinatörer i och runt omkring våra odlingar idag. Men hur är blomningen? Är den under, du har lite olika sorter, då har du en lite längre blomning än du skulle ha samma sort, va? Du får... Ja, de tidiga sorterna blommar ju lite tidigare och de sena lite senare. Mm. Och det får man ju tänka på även
att man planerar sin odling så att man inte allt blir moget samtidigt. För då måste man helt plötsligt tillsätta, så man har kanske 40 man som måste plocka av allting på en gång. Utan att som vi då, vi börjar i slutet av augusti, vi blev färdiga för förra veckan. Så att man har ganska, och vi var totalt 14 personer som har jobbat under den här tiden. Mm. Ja, intressant. Och nu får du ta del av de här fantastiska produkterna. Bra. Ja, det är jättekul att bara. Det är ju, alltså, man lär sig ju alltid någonting nytt när man pratar med bönder. Oavsett egentligen vad den sysslar med. Så lär man sig någonting som är intressant. Och du pratar liksom om hur ett äpple får se ut för att man får sälja det. Alltså vad det är för regler där om färg och så. Du kan väl berätta någonting. Ja, alltså det är, dagens konsumenter är ju ganska kräsna. Och vi gör ju allt vi kan för att producera fram ett äpple med bra kvalitet. Och ja, men som till exempel ett Frida-äpple här då jag har. Ett som är väldigt rött, ja det har antagligen suttit i toppen. Sen har jag ett Frida-äpple som är, vad kan det vara, 40% rött. Och det är lagom. Men går det under, säg 33% rött på äpplet och resten då är 70% gult. Går det under det så accepteras det inte i handeln. Utan för då smakar det inte som ett Frida-äpple, eller? Jo, det gör det. Men det är bara det att det måste se ut på ett speciellt sätt. Ja, precis. Det finns, vi har kvalitetsregler. Men känns det som att det ändå är på väg åt rätt håll det är nu, den debatten och det tänket kring att det kan se lite annorlunda ut om man kan få in det i butiken då? Debatten har väl precis börjat där, men det är ju... Egentligen så handlar det väl mer om hur det hänger på trädet, eller? Hur det blir? Ja, absolut. Alltså, som det här jätteröda Frida-äpplet har ju suttit där solen har kunnat komma åt. Så att man, det får man jobba med som fruktodlare. Om man vill ha fin kvalitet så får man ju försöka beskära på ett sådant sätt så att solen kommer till. Och skjuta där skott på sommaren, då får man ju gå ut och plocka bort de skotten som sitter och skuggar och även gå och handgallra på sommaren ifall det sitter för många äpplen för tätt ihop, så får man ju ta bort en hel del äpplen för att de som sitter kvar ska kunna bli stora och fina och få bra färg. Det är mer arbete än man tror med det där. Mycket att tänka på. Det är nog så, ja. Gå ut och vända på bladen för att Frida ska få sol. Ja. Vända på äpplet. Vi pratade om roterande träd här förut. Diskokulor kommer att vara. Ja, men du kan ju jobba extra ett år där. Svingar inte vidare. Strålande, men då är det lite mat här om 30 minuter ungefär. Ja. Och då snackar ni om det. Vi har gris också här, va? Gris också. Ifrån vilken gård? Karlfalts gård. Och sen så är det även grönkål från Kullasparris. Vi har lite... fänkålsdill som kommer från Spisa och det, ja, vi håller på att snacka lite grann om vad man kan göra för varandra för att göra det enklare för varandra egentligen. Spännande. Ja, vi kommer ta ett break och nästa gång vi kommer tillbaka 14.05 och då startar vi hit 3. Det har varit en fantastisk tävling så här långt tycker jag. 6 superduktiga kockar som har levererat riktigt gott check. Väldigt hög kvalitet. Spännande att se de 3 sista semifinalisterna här i Helsingborg. Vi är tillbaka 14.05. Vi ses för då. Hej så länge.